nación, lo que no es ya. Jag ser till mig tidsfestivalen. Det är skönt för gjort också, va? Så skulle man tänka på det. Ja, det är, men det är ju inte första helgen. Du kan inte köpa någon annanstans då? Den finns ju igen på andra ställen. Jag undrade den igår. Ja. Du glömde det igår. Nej. Jag undrade den. Jag lampar. Jag lampar här. Vad lampar där? Ja, jag leker med nu. Lampa. Jag tar alltid med mig sådana ting. Jag går till Prinsgatan och sen. Jag ser sådana att ta med mig hit, vet du. Så kan de läsa.